Men börja för 17. Tjena, Swedac här. Här står jag och slappar och tar det lugnt. Tjena, Swedac här. Vad fan är min... Tjena, Swedac här. Jag tänkte ta en liten extra vlogg och prata lite om det här förbannade fenomenet med att så många idag antar att man alltid är anträffbar. Så skickar de ett meddelande eller ringer eller sådant, så blir de förbannade om man inte svarar inom viss tid, alltså rimlig tid. Jag förstår inte riktigt det här fenomenet egentligen. Det är ju ett jävla stressmoment rent ut sagt. Jag vet att jag lovar att de flesta av er, ni har alltid mobilen i närheten. Nu vet jag inte hur det är med er som är lite yngre. Ni kanske inte har någon mobil ens. Men jag framförallt, alltså jag vet inte vilken ålder det börjar speciellt så. Men det verkar som att folk alltid har den där förbannade jävla mobilen i närheten. Och lika irriterande är det om man umgås med någon och sen sitter de och glor den här jävla mobilen hela jävla tiden. Ursäkta jag svär, men jag tycker det är fruktansvärt irriterande. Man sitter och försöker umgås med dem och vara lite social med dem. Och sen sitter de i social med mobilen istället. Hur jävla trevligt känns det egentligen? Alltså det... har ni mobilen alltid i närheten? Känner ni det här stressen eller kravet att ni alltid måste vara anträffbar? Gå in och kolla meddelanden på Facebook och Kik och hela jäkla kört, eller Kik som vissa säger. Jag vet inte varför de säger Kik. Kik låter så konstigt. Kik heter det fan. Kik. Nej, i alla fall. Är ni sån att ni alltid måste ha liksom... Sitta och chatta i mobilen hela tiden och liksom sociala där istället för de ni umgås med? Och det är också jag menar med... Även när man blir lite äldre så kan det ju vara jobbmail och sådant. Det är precis som... Folk kräver nu för tiden att man alltid måste vara socialt anträffbar. Jag tycker det är precis som det är något socialt ansvar. Det är inte bra för kroppen kan jag säga, utan det är ett fruktansvärt stressmoment att alltid känna det här kravet att jag måste ha koll om det är någon som vill mig något och sådant. Jag blir lite irriterad på det faktiskt. Framförallt, jag har berättat det här för några förr, men kanske inte för er tittare. Jag var på en dejt för 10 år sedan. Ja, jag är så gammal. Och den här tjejen, hon satt med mobilen och smsade konstant. Och det var så jävla irriterande så att... Och det var ganska kul också. Jag ursäktade mig för att gå på toaletten. Vad hon inte märkte, det var att då smet jag iväg och gick hem. 45 minuter tog det. 45 jäkla minuter innan jag fick ett meddelande där hon frågade var jag tog vägen. Hon var så inne i mobilen att hon märkte inte det bara. Och det är inte som att jag var ett extremt tråkigt sällskap, utan det var som att hon var så extremt inne i helvetes inne i mobilen. Det var jätte... Alltså det är fortfarande så idag. Jag reagerar direkt. Är det någon man sitter och umgås med och man sitter och pratar med dem? Och sen hör man deras mobil plinga och så ser man deras ögon dras ner mot mobilen och de är liksom på väg och... Men hallå, fan! Lägg bort den där förbannade mobilen när vi umgås. Det är vi som umgås. Han blir lite irriterad på det här faktiskt. Okej, jag förstår ju fan om man kollar lite meddelanden och sånt ibland. Men man bör ju inte sitta hela tiden i alla fall. Och det är också, det som jag sa, det är ju... Man känner en slags stress att alltid ha... mobilen i närheten och liksom vara anträffbar hela tiden. Det är inte bra för kroppen och alls det här. Själv så är det sådant att min telefon
som sagt, jag vet inte fan var den är bara just nu. Jag tror den ligger i soffan kanske, vardagsrummet, jag vet inte. Jag brukar lägga min mobil i bokhyllan när jag kommer hem. Och sen ligger den där. Jag kollar den väl när jag går förbi ibland, det är väl allt. Går jag ut eller så, ut och leker med mina barn eller ska ner till byn och handla eller någonting. Det är inte ofta jag tar med den. Det är inte alls ofta jag tar med den ut. För att är jag ute och leker med mina barn så är jag ute och leker med mina barn. Jag är inte ute för att, okej, det är ju kamera och sånt på den, så att det händer att jag tar med den ut för att fotografera lite. Men jag är ute för att leka med mina barn, inte för att sitta och chatta med andra. Tycker man att det är så tråkigt att leka med sina barn så att man sitter och behöver stå och prata telefon eller chatta med andra, så då behöver du lägga ner lite mer tid i dina barn och lära känna dem kanske, om ni är så främlingar för varandra. Men nej, jag säger så här: efter skolan, efter jobbet, lägg bort den där förbannade mobilen, stäng av ringsignalen. Lägg bort mobilen ett tag och sätt dig och läs en bok eller kolla på en film eller vad fan som helst. Slappna av, njut, ta det lugnt, gå ner i varv. Det är många som lider av sömnbrist nu för de har svårt att somna på kvällarna. De har mobilen till sig, de ligger och kollar den på kvällarna. Då kan de inte somna, här kollar de lite Facebook. Jag har provat dem igen 10-15 minuter och jag kan inte somna, kollar de Facebook igen. Folk måste vänja sig av i mobilen en del. Faktiskt. För att det... samhället kommer gå åt helvete tack vare mobilen. Nej, så illa är det inte, men... den tar över mycket av vårt liv och den tar fruktansvärt mycket tid. Den där mobilen. Och folk måste lära sig slappna av på kvällarna och liksom gå ner i varv och ta det lugnt, för att annars så är man liksom här uppe hela tiden. Man måste kunna gå ner här och bara vara. Är det någon som vill något viktigt så kan de vänta. Så är det bara. Unna dig själv lite lugn och ro. Det är du värd. Och ta ett lugnt. Ta ett hårdrock.